Hej. Hej. Kompanjer as. I kompanjer oss. Jag ska läsa en dikt. Jag ska försöka hitta på den nu. Den finns inte. Ni finns. Och snart kommer dikten att finnas. Jag tar fram den här. Ur mig. Det här är min näsa. Det där är ditt öra. Det där är ditt knä. Det där är dina skor. Det går väg. När jag landar på ett flygfält in mot staden, så märker jag att det står ett gatljus. Jag märker att det står ett hus. Och jag tänker, ingenting skulle stå där utan arbetare. Arbetarna har samlat upp. Arbetarna har byggt husen. Och jag sitter i en bil eller i en buss och åker in mot stadens centrum. Och jag kan känna lycka därför att jag är en del av det arbetande folket. Därför att jag gör ingenting. Men jag har ändå nytta av detta arbetande folk. Det var det. Jag har blivit inbjuden för att tala om José Martí. Om José Martís betydelse för det moderna postrevolutionära Kuba. Kuba av idag. Jag ska också försöka nämna lite om det projekt som just nu pågår i södra Sverige, i Malmö, där jag kommer ifrån. Om att skapa en lokalavdelning av L'Association Culturelle José Martí som har sett i Havana. Men som sagt, att på en så här kort stund sammanfatta José Martí, hans verk och betydelse för sin tid och hans inflytande i Kuba och Latinamerika är en väldigt svår, om inte omöjlig, uppgift. Och lika svårt upplevde jag det till en början, jag som är född och uppvuxen i Sverige. Jag som har en svensk historia inpräntad i mig. Ett svenskt sätt att se på världen, att se på mig själv, att se på internationella relationer. Också att förhålla mig till begreppet och ordet befrielse. Befrielse och frihet. För Sverige, som vi alla säkert vet, har som nation aldrig tvingats utstå militär ockupation. Aldrig tvingats utstå kolonialismens helvete. Vår självbild, vår kultur, vår förståelse av omvärlden är snarare präglad av en historia där Sverige har varit kolonialmakten och där svenska har varit förtryckad. Det förtryck har i olika perioder varit Finlands bondebefolkning, Norges arbetare, samer och köpmän, Sankt Bartholomeus slavkolonier och Baltikums massor som alla tvingats leva under svensk kolonialism. Länder och folk har erövrats i krig, utplundrats, köpts och sålts som handelsvaror. Kolonialism och ockupation som skapar alltid ett herrefolk och ett undertryckt folk. Men samtidigt en grogrund för frihetskamp. Jag tror att vi kan märka det i det rumsliga här i Sverige. De statyer som står på våra torg, de gator som har uppkallats efter kungar i det här landet, de kungarna har inte varit våra befriare. I många fall har de varit våra kolonisatörer. De har koloniserat också oss, landsända, Norrland, Skåne, Blekinge och Halland. Det är inga befriare. Och det gör att det kan vara svårt för oss att relatera till ett begrepp som befrielsehjälte. Befrielse, antikolonialism, antiimperialism. För vi har ingen befrielsedag i våran almanacka.
Vi har inga torg uppkallade efter befrielsehjälten. Så för att förstå en person, en ikons betydelse för ett tidigare koloniserat folk, behöver man som svensk försöka gå utanför sig själv. Utanför det trygga, det bekväma och det lättförståeliga. Och jag tror att paralleller finns i stort sett alla de länder utanför Europa där den europeiska kolonialismen har visat sin närvaro. Venezuela, Bolivia, Colombia, Ecuador med fler länder har en Simón Bolívar. Indien har en Mahatma Gandhi. Kuba har sin José Martí. Många nationers befrielseledare har varit filosofer, politiska ledare, militära befälhavare, lysande förhandlare och diplomater. Och utan att förringa andra historiska personligheter skulle jag ändå vilja hävda att få har haft en bredd, den universalitet och den allmängiltighet som Kubas José Martí. En författare, en poet, en ideolog, en teoretiker, en ledare och en revolutionär. En mångsidig människa av sin tid som fortfarande äger aktualitet. Vilket arv har då José Martí efterlämnat? Och vilken prägel har han satt på det Kuba som vi kan se idag? För det första tror jag att man behöver vara klar över att den revolutionära process som José Martí påbörjade i slutet av det förra seklet fullföljdes, utvecklades och fungerade som inspirationskälla för ledarna för den revolution som avgick med segern den 1 januari 1959. I sitt försvarstal efter den misslyckade attacken mot Moncada lyfte Fidel Castro fram José Martí som den intellektuella upphovsmannen bakom attacken. Själva syftet med den revolution man ville skapa var att fullfölja den som initierats av Martí, men som kommit på skam efter USA:s inblandning i befrielsekriget som ledde till att Kuba gick från att vara spansk koloni till nordamerikansk semikoloni. Martí fanns alltså med när Fidel Castro och hans kamrater stormade Moncada 53 i hopp om att utlösa ett folkligt uppror. 26 juli-rörelsen följde sedan Martís militära strategi när de landsteg med Granma på den kubanska sydostkusten för att inleda upproret i Sierra Maestra. Martís humanism, moral, hans värderingar och värdighet präglade grillans agerande under det årlånga grillakampanjen. Och många tror att den uppförande kod, den disciplin och det rättfärdiga beteende som han uppvisade hjälpte till att påskynda segern över Batista. Den revolutionära regeringen har sedan dess följt Martís teoretiska flexibilitet och liksom Martí skytt dogmatism att alltid anpassa, förändra och utveckla sig i relation till de rådande förhållanden. Regeringens fokus på utbildning, folkbildning och vetenskap som de enda verktyg för en fattig, underutvecklad nation att spränga sina bojor och bryta sitt beroende är också ett direkt arv från Martís bildningsideal. Ser cultus para ser libres. Martís idéer kring vikten av det kubanska folkets en massiv politisk organisation för hela det kubanska folket präglade tidigt revolutionära Fidel Castro att söka enighet med alla oppositionsgrupper att ena sig under en ledning i revolutionens tidiga skede. Avsaknaden av splittring och den breda acceptansen kring ett revolutionärt enhetsparti hämtar Kubas fall mer tankegods från Martí än från Lenin. Och en direkt fortsättning av El Partido Revolucionario Cubano, det parti som grundades av José Martí. Kubas första parti som inte bildades för att ställa upp i val, utan för att ena kubanerna och driva befrielseprocessen framåt. Samma syfte och roll som idag axlas av PCC, El Partido Comunista Cubano. Utrikespolitiskt och globalt har Martí fortsatt aktualitet och hans idéer ligger nära de som tidigare lyfts av Simón Bolívar. Behovet av en strategisk union av Latinamerikas länder, såväl sydamerikanska som karibianska,
är någonting som vi kan se idag förverkligas över den latinamerikanska kontinenten. Mot slutet av sitt liv skrev Martin mycket om behovet att föra samman det som av nödvändigheten måste gå samman. Denna lärdom som har vårdats inte bara av Kubas nuvarande ledare av flera progressiva nationer på den latinamerikanska kontinenten och också andra länder. Och vi kan se resultatet idag genom Alba och CELAC. Strategiska samarbeten för att motverka USAs expansionism och inflytande i regionen. En annan nära besläktad punkt är Martis vilja att motverka USAs ekonomiska kontroll och inflytande över Latinamerika genom fokus på ekonomisk och industriell utveckling. Något som vi också ser levande i det latinamerikanska samarbetet och i Alba-PCP. Hela denna process menade Marti var tvungen att ta sina rötter i ländernas egna ekonomiska och politiska verklighet. Utan inverkan från främmande makter. Utan standardlösningar och påtryckningar. Ett genuint projekt för självbestämmande. För nationens rätt att välja sin egen väg i strävan efter en samhällsordning av alla och för allas utveckling och välfärd. Allianser, handel och samarbeten bör ske enligt Martí och enligt det moderna progressiva Latinamerika mellan jämlika nationer. Jämlika folk, en strävan efter multipolar, fredlig utveckling av världen. Principer som idag vägleder den moderna Kubas handels-, industri- och utrikespolitik. Liksom den politik som idag utvecklas av de fria progressiva nationerna inom Alba-PCP. Kuba och Latinamerika idag är ett resultat av den kamp som miljoner människor utkämpat mot spansk kolonialism. Mot USAs expansionism och imperialism. Mot social utslagning, mot fattigdom och underutveckling. För jämlikhet, social frigörelse, mot rasism, ekonomisk och industriell utveckling, fri utbildning, kultur och sjukvård. I alla sociala strider på kontinenten samsas historia och nutid. Det som stridit och det som idag strider. De förenas av att de drömt om samma saker för sina nationer. Samma självständighet, samma oberoende och samma frihet. José Martí lever i den kubanska revolutionen, i dess regering, i dess massorganisationer. I landets författare, studenter och kulturarbetare. José Martí är en del av det moderna Kubas hjärta och själ. Och lika länge drömmen om rättvisa, oberoende och utveckling lever på Kuba, lika länge kommer José Martí spela huvudrollen i Kubas historia, nutid och framtid. Väldigt väl.